fin hand. Hors de fin i tog och an gershet de jävlig ansa. Hur är det jag raj då? Raj då, raj då. Hur är det jag raj då? Men i antan i spåje. Chai mischa anchen to us. Raj mi kapsel hur mun gusht. Hors de rum na han min nuas. Da chroa ju av i bojach. Hur är det jag raj då? Natty, get the rock, a gag and spare, not reaping and star roll.